Då säger vi välkommen till programmet Bibelfrågan som kommer till dig från Radio Adventkyrkan. Och ja, vår närradio driver en hel del olika program och det här är ett av dem, Bibelfrågan, som innebär att man kan sända in frågor om religionen, om Bibeln, om man kan lita på den, existentiella frågor och så vidare. Och jag heter Ruben Engdahl som försöker hitta svaren i Bibeln. För det är det det handlar om. Och tekniker är Anne-Maj Sandström. Och då kan du nå oss på telefon 7 11 11 99. 7 11 11 99. Låt det bara ringa om ingen svarar. Vi har inte alltid folk vid telefonerna. Då tar vi din fråga på ett band. Så på det sättet får vi del av den och kan också förhoppningsvis svara på den om det som jag säger finns något svar i Bibeln på frågan. Du kan också mejla till oss på Radio Adventkyrkan, ett enda ord, Radio Adventkyrkan och så snabela och så telia.com. Alltså Radio Adventkyrkan, ett ord, snabela telia.com. När det är sagt så är det dags att gå över till frågorna då. Och den första frågan går så här. Varför måste Jesus dö på ett kors och inte på något annat sätt? Ja, mitt svar är då att Jesus kom till vår jord och föddes som människa. Han skulle leva ett fullkomligt liv som han också gjorde. Men han var också kommen för att dö. Och det står på många ställen i evangelierna. Jesus säger det själv att han hade kommit för att ge sitt liv. Men inte att Jesus med nödvändighet måste dö på ett kors. Så det var inte hur Jesus dog som var avgörande, utan att han dog. Men visst kände Jesus till, och det ganska tidigt, att han skulle komma att dö på ett kors. Om vi till exempel går till mycket tidigt då i Jesu verksamhet, Johannes evangeliums tredje kapitel, i Jesus samtal med Nikodemus, så säger Jesus profetiskt, kan man säga, så här: så som Mose upphöjde ormen i öknen, så ska människosonen bli upphöjd. Och det finns flera liknande uttalande. Att bli upphöjd, det var ett uttryck, det var en bild på korsdöden. Och korsfästelsen var ett romerskt sätt att avrätta. Så visst, Jesus dog korsdöden, men det avgörande var att Jesus dog. Med sin död, hur den nu gick till, så betalade Jesus mänsklighetens synd och skuld. Ja, det var svaret på den frågan det. Då ska vi gå till en annan. Var det Maria Magdalena som var moder till Jesus? Nej då, det var det inte. Nu har vi väldigt många Marior i evangelierna och i Nya testamentet. Inte mindre än 6 stycken. Först och främst den Maria då som var Jesu moder. Hon tycks heta bara Maria. Sen har vi Maria i Betania, hon som var syster till Marta och Lazarus. Och sen har vi då Maria Magdalena, som betyder kvinnan från Magdala. Men det är alltså inte den Maria som var Jesu moder. För hon var inte från Magdala utan från Nasaret. Det står ju så här i Lukas första kapitel, vers 26 och vidare. Hur ängeln Gabriel blev sänd till en ung flicka i staden Nasaret. Och hennes namn var Maria. Så att inte Maria från Magdala, utan Maria från Nasaret, det var Jesu moder. Vi ska titta på en fråga som vi fick alldeles nyligen. Har klosterlivet med nunnor och munkar något stöd i Bibeln? Frågar den som har kommit in till oss med det här spörsmålet.
är det inte tvärs emot missionsbefallningen att gå ut? Ska inte ett andens dop och Guds kraft inom de stängda dörrarna, ska inte det sätta fart på att gå ut och göra människor till lärjungar och vittna om Jesus? Det står ju i Apostlagärningarna 1 och 8 att när den helige ande kommer över er ska ni bli mina vittnen. Har klosterlivet stöd i Bibeln? Ja, det var frågan det. Jag kan inte finna ett organiserat klosterliv omtalat i Bibeln. Eller att det skulle ha stöd. Men visst finns det sedan exempel förstås i Bibeln på människor som till en tid har dragit sig undan för att bedja och meditera. Det gjorde Mose i 40 dygn tillsammans med Gud på berget. Elia gjorde det också. Och Jesus hade ju 40 dygn i öknen innan han blev frestad. Och Johannes döparen vistades ju i öknen, står det. Jesus drog sig också undan med sina lärjungar då och då. Och 120 av de första kristna bad om den helige ande under 10 dagar. Men förstås, dessa exempel är ju inget som liknar klosterliv. Så något sådant finns i och för sig inte exempel på i Bibeln. Och det får bli Bibelns svar på den frågan. Ska se här. En lyssnare har också hört av sig och undrar över Uppenbarelseboken 21 och 8 och säger: vad händer med dessa människor? Kan man bli av med sin syndiga last, till exempel lögnen, om man har ljugit? Kan man gå fri eller kommer man till helvetet? En ryslig text. Ja, det kan jag hålla med om att det är det verkligen. Och vi ska väl kanske ta då och läsa versen. Det står så här: men de fega och skändliga, mördare, horkarar, trollkarar, avgudadyrkare och alla lögnare, deras plats är i sjön som brinner med eld och svavel, och det är den andra döden. Ja, så gick den här så kallade rysliga texten. Och visst, det är tungt och svårt bibelord. Men det finns hopp. Ett stort hopp till och med. Låt mig först få säga att när Gud ser på oss människor så ser han oss alla som syndare. För det är ju vad vi alla är. Men sedan kan man dela in oss syndare i dels förlåtna syndare och dels i icke förlåtna syndare. Jesus har dött för alla människor. Och därmed har han tagit alla människors syndaskuld på sig. Därför är det bara att ångerfullt be Jesus om förlåtelse för alla sina synder. Och med ens så är man då en förlåten syndare. Och det är sådana som kommer att befolka Guds rike en dag. Och man kan få förlåtelse för vilken synd som helst. Alltså även det där som du nämner om, ifall man ljugit, ifall man inte har talat sanning. Men förstås, man ska erkänna det också, den man ljugit för. Och sedan be Jesus om hjälp att kunna tala sanning. Men bibelversen du frågar om handlar om de icke förlåtna. Dessa som fortsatt lever i sina synder. Och med sina synder. De har inte sökt och fått Jesu nåd och förlåtelse. För dem blir det sist och slutligen det som här kallas för den andra döden. Från vilken ingen uppståndelse sker. Det betyder evig död. Till skillnad från dem som tagit emot Jesus och fått förlåtelse. De får evigt liv i Guds underbara värld. Ja, det är viktigt det här. Det är allvarligt. Tiden går fort och livet här i världen är så kort, så kort. Vi går vidare med frågornas kavalkad.
Det var ju så att vetenskapen kunde bevisa att kristendomen hade fel angående solsystemet. Så går ytterligare en fråga. Det var inte jorden som var medelpunkten i vårt solsystem som man hade trott. Men när det nu gäller framtiden, kan det då bli så att vetenskapen kan komma att motbevisa uppfattningar som finns i kristendomen? Först vill jag då säga att det är sant att den kristna världen hade fel i fråga om solsystemet fram till för cirka 400 år sedan. Men detta är inte detsamma som att säga att vetenskapen därmed har motbevisat Bibeln, för så är det inte. För jag vet inte om något bibelställe som säger att vår jord är centrum i vårt solsystem. Att man inom kristenheten då hade den uppfattningen måste helt enkelt ha berott på en feltolkning och missuppfattning av Bibeln. Och vad jag vill säga med det är alltså att man bör hålla isär vad Bibeln säger och vad som kan vara kristenhetens uppfattning i någon fråga vid en viss tid i historien. Hur det kan komma att bli i framtiden, som du också undrar över, ja, det vet väl ingen av oss. För min egen del litar jag i fortsättningen på vad som står skrivet i Bibeln. Ja, jag tror att vi ska ta och dra streck där kanske och istället ta och om igen ta våra telefonnummer och hur du enkelt kan nå oss. Och då vill jag säga igen att telefonnumret till oss är 7 11 11 99. 7 11 11 99. Och du når oss väldigt smidigt och enkelt genom att ringa på det telefonnumret. Och svarar ingen så låt det bara ringa, så kopplas ett band på och då tar vi din fråga till oss på det sättet. Sen så är det förstås frågor som jag inte kan svara på. Förutsättningen att jag ska kunna svara är att det är ett svar som är givet i Bibeln. Sen har vi då också det jag nämnde, att du kan nå oss via internet. Och då så tar du och skriver Radio Adventkyrkan, det är ett enda ord, snabela, telia.com. Ta det igen. Radio Adventkyrkan, ett enda ord. Och så snabela, och så telia.com. Och med det så hoppas jag att vägen ska vara lätt för dig att kunna nå oss. Vi är glada för varje fråga som kommer in och jag vet att det är många som sitter med frågor, men det blir aldrig av att man liksom sänder in sin fråga. Men då ska du veta att just den fråga som du har kan också någon annan vara intresserad av att höra svaret på. Så därför välkommen med just din fråga. Jag heter Ruben Engdahl som brukar försöka hitta svaren i Bibeln. Och tekniker är Anne-Maj Sandström. Vi är glada för det här programmet som många, många är intresserade utav. Och vi hoppas att många ska fortsätta att lyssna på Radio Adventkyrkans program just Bibelfrågan. Och därmed säger vi som vi brukar att vi hörs igen i programmet. Och välkommen som sagt var med just din fråga.